Ja, det här med trots, det kan göra tillvaron mycket jobbig för väldigt många familjer. Inte minst för barnet det gäller. Barns trotsperioder är ju en del av utvecklingen. 3-årstrots, 6-årstrots, när de nu infaller, frigörelse vid tonåren. Det här är som det ska vara. Barnet testar sig mot omvärlden, hur jobbigt det än kan vara i stunden. Men om trotset inte går över, kanske eskalerar, tar över tillvaron, kanske gör att familjen isolerar sig för att det blir för jobbigt att möta omgivningen, då behöver vi göra någonting. För barnets skull och för hela familjens skull. Trots är lite knepigt uttryck, för det lägger ju skulden på barnet redan från början. Det kan låta som en överlagd handling, som att barnet vill jäklas, och nog kan det kännas så i stunden. Men om vi tittar på vad trots kommer sig av, så är det en medfödd nedsättning av självstyrning. Ett medfött temperament och hur vi som vuxna interagerar med barnet. Oops, inget av det låter som att det är något barnet självt har valt, eller hur? Så kanske borde vi kalla det för ofrivilligt trots istället. Eller har du något bättre ord att föreslå? Skriv gärna i kommentarerna eller ge en tumme upp om du håller med. Trotsbeteende beror alltså inte på barnens illvilja eller dålig uppfostran. Det är en funktionsnedsättning, precis som vid ADHD, och beror till största delen på samma sak, oförmågan till självstyrning. Men det går att göra någonting åt det här, och det är vad den sista delen handlar om, alltså hur vi som vuxna interagerar med barnet. Japp, det innebär att du som förälder eller pedagog behöver vara ännu bättre än andra som har barn där det mesta går av sig självt i jämförelse. Och det kan ju låta tufft, men kan faktiskt också vara en fantastisk upplevelse och kan göra att man kommer ännu närmare sitt barn och fördjupar och utvecklar relationen. Och vi har faktiskt inget val. Föräldrar-barn-relationen är central vid all trotshantering oavsett vilken metod man väljer. Och jag kommer inte gå in på djupet hur de här programmen ser ut och hur man arbetar med dem. Det finns en länk här nedanför till en hel föreläsning om det för den som vill lära sig mer. Titta gärna på den om du känner att det här är angeläget för dig. Och där går jag igenom båda metoderna. Men jag kommer här att ge de 8 viktigaste generella tipsen. De som jag har märkt brukar fungera bäst för de flesta barn med trotsbeteende. Men kom ihåg att inget funkar för alla. Vi är alla unika och det gäller förstås även barn med trotsproblematik. Och det kan variera över tiden. 1. Bli barnets försvarsadvokat. Och vad menar jag med det då? Jo, försök att hitta en annan anledning till barnets beteende än illvilja. Påminn om att det handlar om en oförmåga till självstyrning. Att det barnet har gjort eller sagt är ett uttryck för frustration över något som barnet inte har kapacitet att hantera. Ofta uppstår trotsbeteende i en kravsituation av något slag. Ett krav som barnet inte hade förmågan där och då att hantera. Och den här tekniken gör 2 saker. Dels att vi utforskar vad som låg bakom beteendet så att vi kan åtgärda det till nästa gång. Och dels att det blir en hjälptanke för oss vuxna så att vi inte svarar med samma beteende varje gång och ökar på konflikten. Eller kanske snarare gör det till en konflikt. Ett bättre sätt att räkna till 10 helt enkelt. 2. Ställ om kommunikationen. Det är naturligt att svara på barns beteende med att gnälla och skälla, men det hjälper sällan eller aldrig. Det brukar snarare bidra till att bygga på trotsbeteendet hos den som har den ärftliga dispositionen. Det finns heller inga studier som visar att skäll och gnäll skulle ha någon som helst positiv effekt. Och det handlar inte om att vi inte ska sätta gränser förstås, men för barnet vet ju oftast redan var gränserna går. Det har bara inte kapacitet att låta sig vägledas av det i stunden. Och när man väl har börjat, ja, då är det lätt att falla in i ett gnällbeteende där allt ska klagas på. Även det som faktiskt inte spelar så stor roll. Och maktkampssituationer dyker upp till höger och vänster, och mycket av det vi gör till en maktkamp är ju dessutom helt meningslöst eller klart underordnat i sammanhanget. Mycket bär vi som vuxna med oss att men så ska det väl ändå vara. Varför då? Ibland finns det ingen vettig förklaring. Att ställa om kommunikationen är det som brukar ta längst tid och vara svårast, men ofta viktigast. Så det är ju skönt att det första steget här inte ens innefattar barnet.
Det här är någonting som vi vuxna i barns omgivning behöver göra, oavsett om vi möter barnet hemma, i skolan eller någon annanstans. 3. Ta bort det som triggar. Ja, men ska man inte kunna ha en godisskål framme på bordet utan att ungen ska ta? Nej, och det funkar inte ens med vuxna. Och i barns värld så finns det så många fler godisskålar och man har dessutom en medför svårighet att styra sig. Nej, ta bort godisskålen. Tids nog lär sig barnet att i alla fall hantera det bättre, men det kan faktiskt ta många, många år. Den här delen av hjärnan är inte fullt utvecklad ens i normalfallet för en bra bit upp i 20-årsåldern. 4. Var redo. Vissa triggare går inte att ta bort. De kan ligga bortom vår kontroll. Men då är det viktigt att vi är beredda på de situationerna som brukar uppstå så att vi inte behöver improvisera fram en halvbra eller kanske rent av dålig respons i stunden som gör saken värre. 5. Fokuskvartar. Det här är hämtat från klassisk stresshantering och är nog den del där som brukar ge allra störst utdelning, förutom att ställa om den generella kommunikationen med barnet. Klassisk stresshantering bygger på att vi motiverar barnet att göra rätt, vilket är mer eller mindre svårt beroende på den nedsatta förmågan till självstyrning. Som vuxna så är vi inte alltid så konsekventa med att ge positiv uppmärksamhet. Vi applåderar inte alltid barnets små segrar, åtminstone inte kanske den 100:e gången. Men negativt beteende, om barnet drar hammaren genom rutan, ja det uppmärksammar vi minst alltid. Så om barnet kan välja så väljer det positiv uppmärksamhet förstås, men barnet kan ju inte välja utan det är vi vuxna eller funktionsnedsättningen som väljer åt barnet. Så fokuskvartar är ett sätt att försöka motverka det här och det går ut på att fortlöpande visa för barnet hur mycket trevligare det är med positiv uppmärksamhet. Och det övar oss vuxna på att ge positiv uppmärksamhet och helhjärtat fokus åt barnet. Fokuskvartarna kan ha en häpnadsväckande effekt på föräldrar-barnrelationen. De kan skapa ett harmoniskt grundklimat. De kan till och med hela en dålig relation. Konkret innebär de att vi 5 dagar i veckan ägnar en kvart åt barnet. Efter några veckor kan man gå ner till 3-4 gånger i veckan. Och ägna betyder här att ge odelad och okritisk uppmärksamhet åt barnet. Utan att styra, utan att vägleda och lära ut. Utan att bara ge uppmärksamhet och uppskattning. Prova. Nummer 6. Avlasta varandra. Att bemöta trots och att arbeta med trotsproblematik kan vara enormt utmanande och utmattande. Så det är viktigt att man avlastar varandra så långt det går utan prestige. Och det gäller både hemma om man är fler än en vuxen i familjen och i skolan. Det är lätt om man hamnar i maktkamp att man inte vill ge sig, att man vill visa barnet vem det är som bestämmer. Men det är oftast mycket bättre för alla och effektivare att lämna över till en annan förälder eller kollega som kan börja om från noll med barnet. Och att ta hjälp av släkt och vänner som ofta inte alls drabbas lika hårt av trotsbeteendet kan också betyda mycket. 7. Medicin. Eftersom trotsproblematik till största delen har samma bakomliggande faktorer som ADHD och 50-60% av de som uppfyller en ADHD-diagnos också uppfyller en trotssyndromdiagnos, så kan det vara aktuellt att nämna medicin här eftersom många med ADHD medicinerar för att få en bättre självstyrning. Medicinen kan hejda impulser, göra att man hinner tänka efter innan, att man själv kan få bestämma och inte bara handla reflexmässigt på en reaktion från omgivningen. Men all medicin är ju inte lika effektiv när det gäller trotsbeteende eller utåtagerande beteende. Tala med barnens vårdkontakt om det här. Kanske handlar det om att lägga till en ADHD-medicin med guanfacin som ofta kan vara till hjälp vid trotsbeteende. Men som sagt, kontakta vården om det är så att barnet har en kontakt redan och resonera med dem. 8. Sök hjälp i tid. Om ett intensivt trotsbeteende håller i sig så kan det vara bra att söka hjälp av vården. Även om man inte skulle uppfylla kriterierna för ODD, trotssyndrom, så kan svårigheterna vara betydande, åtminstone i en period. Och eftersom det är mycket vanligt vid svårare trots att man uppfyller en NPF-diagnos som ADHD eller autism, så kan det hjälpa mycket att få hjälp där. Och med en etablerad vårdkontakt så är det också lättare att få hjälp för trotsproblematiken. Och det kan också betyda mycket att få kontakt med andra i samma situation. Att få känna igen sig, bli bekräftad.
kunna utbyta tips och erfarenheter, till exempel som medlem i Riksförbundet Attention. Länk för att bli medlem där finns nedanför här. Som med andra diagnoser av det här slaget så finns ibland oron för att en trotssyndromdiagnos ska bli stigmatiserande och självuppfyllande. Och visst kan det vara så i vissa fall. Men om man blundar för funktionsnedsättningen så finns också en betydande risk att trotsbeteendet förvärras. Med en diagnos så är det ofta lättare att få rätt stöd och behandling så att den negativa utvecklingen kan brytas. Vill du se mer filmer som den här om NPF så klicka på prenumerera och tryck på klockan. Du kanske också är intresserad av att se någon av de här filmerna? Och tills nästa gång, ha det bra!